jul. Okej. Okay. Vad heter du? Johanna. Mm. Du, jag ska köra ett programliga test här. Mm. Kommer gå skitbra. Ja. Bara släppna av och själv, ta det lugnt. Kommer funka hur bra som helst. Då kameran här så. Mm. Droppe, känns det bra? Känns jättebra. Härligt. Du, börja med att berätta lite om dig själv då. Jag heter som sagt Johanna, 21 år. Håller på mycket med teater, eller har hållit på mycket med teater. Mm. Okej, okay, vi skiter i det. På... det skiter tittarna igen om de håller på med teater och så här. Säg hej och välkomna till exempel. Hej och välkomna. Ska jag säga hej och välkomna? Nej, du ska säga jag är dum i huvudet. Ja, du ska säga hej och välkomna. Varsågod, snacka. Välkomna ska ni vara till kvällens program. Nej, skitsamma. Nu ler du som en hora igen. Det går inte. Kan jag börja? Jag sa varsågod. Okay, vad tror du det betyder? Vad skulle du gissa att det betyder när jag säger varsågod? Jag ska börja. Förmodligen att du ska börja. Mm. Agera, kom igen. Ja, varsågod. Men kan du... Jag kan ingenting, jag vet ingenting, jag vet inte vad ska jag göra, vad vill jag ska göra.